Tisdag. Tisdag. God morgon. God morgon. Välkomna till Snosa med Simon och Emil. Ja. We want pizza. We want it now. We want pizza. Idag är det tävling eller något åt det hållet. Det är lite lurigt nu för tiden, vi bryr oss inte så mycket. Har ni kastat i bakgrunden? Vi bryr oss inte så mycket. Eller som äter pizza. Ja. Det ska vi också göra. Det vi läste på internet, jag har en dator här, jag vet inte om man ser den om du vill. Att världsrekordet i att äta en pizza är 41 sekunder. Och då tänkte vi... Pizza är gott. Pizza är gott. Kan vi inte äta pizza? Alltså, vi ville äta pizza och så sökte vi upp en anledning till varför vi skulle få äta pizza. Kan jag flytta på klockan lite? Ja. Det är okej om de inte riktigt ser den i ett avsnitt. Vad är reglerna? Vi får en skuren... En skuren bit innan vi börjar. Och, ja. Hur stor bit? Det står ingenting om. Skär typ över mitten och sen så... Sån här. Är det en... Du får... En pre-sliced. Nu har ju du fuskat lite, känns det. Jag har inte fuskat. Jag skurar den så här. Ja. Ja, där. Är det en slice? Ja, men... Alltså, du tänker så här att detta är en slice. Jag tänker mig typ så här. Ja, men... Ja. Normalt. Är det så här, typ? Och sen, vi ska alltid försöka äta en pizza på... Vi kommer ju aldrig... Det är så här... Det är väl... Oj, jävlar vad lång den blev nu. Mm. Jag kanske är den, ska... Är den loss? Och tänkte vi måste skära och allting på 41 sekunder. Ja, det är det jag tänkte säga. Det är ju jävligt luddigt sån här för att man har ju olika bra knivar. Vi har ju inte de mest optimala knivarna för detta. Annars, om vi hade haft det så skulle det ju varit no problem. Mm. Men ska vi köra eller? Vi kommer alltså typ försöka äta så många. Kan vi inte bara slice upp den helt? Eller? Ska vi? Ja. Vi får i alla fall ha typ alltså, tre. Jag menar, han är ju pro. Ja, exakt. Och han har antagligen bättre kniv än vad vi har. Exakt. Jag har Ikea-kniv. Han har säkert en sån här som man rullar. Ja, jag får typ så ta i för att det ska gå och skära den överhuvudtaget. Oj, nu blir det en liten klump i mitten där också, men det gör ingenting. Okej. Okay. Tre slicer kan vi ha i alla fall. Och sen så har jag en stor jävel på sidan, men jag kommer inte komma så långt ens. Okej. Okay. Dina slicer är ju större än mina. Du har ju fyra slicer. Jag gjorde en till någon. Ja, men där har ju en slicer till om du bara delar den över då. Men får jag också ha fyra då? Ja. Are you ready? Nej. Jag vill ha sms. Ja, men stör A-mode. Ja, Emil. Där så. Ja, nu jävlar. Ska vi köra då? Ja. Klara. Ja, okej, alltså. 41 sekunder is the one to beat. Men vad är klockan på landet som inte ringer mitt i? Men det är en minut så ja, spelar ingen roll. Klara. Okay. Färdiga. Gå. Okej, ja. Oj, vi är jättehårda kanter. Oj, då är han typ. Nu har jag gått 50 sekunder. Och vi... Inte ens någon idé. Jag fick ge mig två. Jag med. Gott! Det var det. Gott. Jag vill bara säga... Jag fick ge mig två snabbare än dig. It hurts going down, dock. Mm. Vi har lite sån här fina pizza som är så hårdare kant. Hör ni detta? Vi gav upp. Insåg att vi gav upp precis. Jag stannade klockan och allting när vi insåg att vi inte skulle klara det här. Det här är egentligen bara en anledning till att få äta pizza. Ja, mest. Jag dricker hallonsoda. Du har inte så mycket på din pizza, Emil. Jag har i alla fall svamp också. Men svamp är äckligt. Nej. Alltså det här Vesuvio är väl känt som så här barnpizza. Mm-hmm. Så här, för det är ingen tjafs typ. Men det är gott. Jag förstår inte faktiskt med att det är jättespacade pizzor. Man vill ju bara ha det här skinka, mycket ost. Mm.
Eller, det finns en fantastisk pizza. Käften. I Valentina. Jag vet inte om den finns på andra ställen också. Men den heter Valajon. Oj. Och de, det är som de har tagit den med Vesuvio. Och sen har de tagit en kebabtallrik också. Och så häller de den på Vesuvion. Så det är som att man får en kebabtallrik och en pizza samtidigt på. Kan det vara gott? Det är det. Då, ja, okej, okay, men... Alltså den har ju löst men, alla problem. Med allting? Ja. Oj. Vitlökssås. Allt. Precis som salladen. Alltså tänk dig att de har pommes frites, kebabkött, vitlökssås. Det är alltså en kebabpizza fast med skinka och pommes. Mm. Fantastiskt. Alltså, det löser ju alla mina problem. Varför John? Valla John, för det var en som praoade på den pizzerian som hette John. Som kom på det? Ja. Tänk dig, vilken gud han är egentligen. Alltså när han skapar den här, han såhär, står såhär. Och han bara. Jag har också praoat på den här pizzerian. Jag... Du fick inte skapa någon pizza? Ja, jag fick, men jag gjorde det inte. Jag var inte riktigt bra. Alltså jag inser själv att jag kommer aldrig kunna skapa en Valla John. Nej. Ska ingen... du spy? Nej, hämta ditt papper, ska jag Vad var det jag tänkte säga? Men det är i alla fall, Valla John har löst alla mina problem i livet. För jag kan aldrig bestämma mig om jag vill ha en kebabpizza eller om jag vill ha en... En kebabtallrik. Nej, jag menar en kebabtallrik eller en pizza. Och så kan jag ta båda. Båda? I ett. Båda var jättedyr då. Dyr. Ja, men tänk på att du får två olika. Det borde egentligen kosta... Kostar typ 30 spänn mer än Vesuvio. Det är klart. Du får alltså typ... En kebabtallrik för 30 kronor. Mm. Genius! Min dröm har gått i uppfyllelse. Ja. Och den har varit precis framför mig hela livet. Man vill ju ha en pizza uppkallad efter innan man dör. Det är som man vill ha en gata uppkallad efter innan man dör. Mm. Ja, något. Här ska det ligga en pizzeria på den gatan som också har en pizza som heter... Jag vill ha en Simon Lucetti. Så ska formas som en hand. Ja, det är ena skillnaden. Det är en capricciosa fast formas som en hand. Mm. Och så, du kan ju pitcha in den här. Så måste de komma så här när man får den så måste de typ... Men liksom ingå. Mm. Har du sett... Och sen så bara, här har du ditt pizza-tjofs. Ja, ja pizza-tjofs. Har du sett hungra höjdare när de... Du har inte sett dig med Filip Fredrik. Men jag har sett den här körkortsgrejen. Ja, okej. Okay. Nej. De är i alla fall att träffa någon som är helt besatt av noll, alltså James Bond. Så sa han att ja, vi har fått pizzerian att ta fram en James Bond-pizza. Så de bara säger, jaha okej, fan, coolt liksom. Och så han bara, ja, jag sa till att det borde finnas en James Bond-pizza. Så kom han tillbaka typ en månad senare. Då hade han tänkt på detta och då hade han fixat en James Bond-pizza. Så beställde han in varsin James Bond-pizza. Då har de bara gjort en vanlig pizza och så har de skrivit 007 på den med typ sås. Det är ju värdelöst. Milt så står det 007 över. Och det är typ, sämst. Det är typ det. Ja, det är ju väldigt värdelöst. Men det säger de ju också till honom. De har ju bara skrivit 007 med såsen. Apropå ordet värdelös. Ja. Och så kommer jag tänka på trailern till filmen Ant-Boy. Och har ni inte sett trailern till filmen Ant-Boy, titta på den. Länk i beskrivningen. Mm. Det är en dansk film. I trailern så är den dubbad. Den kommer släppas. Den är släppt i Danmark tror jag. Den kommer släppas snart liksom dubbad på engelska. Det verkar vara den sämsta filmen jag någonsin sett. Men det sjukaste är att den har fått bra på IMDb. Alltså bra så här ratings. Men det är ju en spoof på Ant-Man. Som jag inte heller vet vad fan kan det är. Det. Ant-Man är en annan film. Den ska släppas 2015. Ja, men det måste finnas en serietidning bakom eller någonting. Mm. Ant-Man! Ja, det är ju Marvel som... Men hur mycket? Ant-Man! Och så googla Ant-Man. Så ser du en liten kille som går genom gräs. Och det är jättehögt gräs. Nu kommer en hund också. Nu kommer Bullen. Mm. Med en inneboende hund. Ja, kan vi få Bullen att komma hit? Han kommer aldrig vilja det. Nej, skit i det då. Hur mycket superhjälte kan någon som är så här liten vara? Jag vet inte. Vad ska de göra? Klättra upp på benet i dina jeans? Ant-Man, det är ju Marvel. Marvel har gjort Avengers, eller hur? Ja. Tänk om Ant-Man var med i Avengers hela tiden, men ingen såg han. Var är han? Han hade en lösning. Han trappade på och han bara, ah! Apropå Avengers. Har du sett Avengers? Tycker du den var bra? Okej. Okay. Jag gillar superhjältar. Hatar Avengers. Ja, men jag gillar alla superhjältefilmer. Nej, alltså jag gillar bara... Jag kommer gilla Ant-Man också. Jag gillar bara, vet du det, Batman. Alltså senaste Batman-trilogin. Har varit skitbra. Men, det är bara för att jag är superhjältenörd. Men till exempel Avengers. Bullen. När jag såg den, så gick jag, alltså, i slutfighten. Jag gick därifrån och slutade sitta. Inte på bioslagen? Nej, alltså, jag tittade på den hemma med
Jag var helt dramatisk att du bara rädd. Jag vet inte vad jag tittar på den på TV. Det går 10 minuter som jag vill berätta klart. Ja. Jag tittar på den hemma liksom. Och så tänkte jag, man har tagit igenom sig en hel film. Man kommer äntligen till där man får någon sorts payoff. Mm. Och så går man. Tänk dig hur mycket man inte tyckte om den filmen. Men jag gillar inte superhjältefilmer. Jo, eller jag gillar... Du gillar bara Batman. Ja, och första halva... De är ju mer än bara en superhjältefilm. Exakt, den är ju ditt mästerverk. Det senaste Batman-trilogin, eller förutom den första filmen var inte så bra, men tvåan och trean är några av de bästa filmerna som finns. Och så gillar jag första halvan på senaste Spider-Man-filmen, tills den ondaste kommer in i filmen. För han är ju värdelös. Det är en hund här. Ja. Det är Bullen. Bullen. Jag ska ta en... Det här är inte min. Mm. Jag ska ta en bild på Bullen. Så att folk säger. Vad är det vi... Bullen! Där är han. Ja. Den bilden klipper jag in. 10 minuter har gått. God morgon. Pizza är gott. Mm. Det här är ett konstigt avsnitt. Inte ett så bra avsnitt kanske. Nej. Men pizza är gott. Så... Morgon är onsdag.